stolpskott i något korkat mediaskop. Där själva pointen är stort offentligt ingenting. Då själva ingentinget i sig blir en happening. Vem kastar solidariskt bort sitt liv och tittar på? Jo, de är dömd och aldrig någonsin förstår mig på. Säg mig, vem som anser att Per Gessle har någon slags sexofil? Vem som har Riverdance som ringsignal till sin mobil? Jag undrar vem som köper färdighackad djupfryst lök och vem som ser te med kaffesmak och genom säger köp. Och vem som dricker läskig dryck som har salt, lakrits smak och står i kö för att förnedras på någon stekarhak. Det måste finnas massa människor som vill ha det så, som jag är dömd och aldrig någonsin förstår mig på. Om jag får ägna mig en liten stund åt statistik, så tar vi en nyårskö i någon stor systembutik. Nu borde ju någon i den vet om hur strypsex är och någon annan önskar mest av allt just att den visste det. Någon tycker att knegarna i Kina fått schysst betalt och någon ska ha fest och sätta på absolut 80-tal. Man har köpt någon löjlig pryl man just har skrattat åt, som jag är dömd och aldrig någonsin förstår mig på. Utan att göra något kan man visst köpa någon slags bälte från TV-shop. Och om man äter chips vid TV och har detta på, blir man en tvättbredesmodell fast mera mätt och så. Är detta skärp en raffinerad form av trolleri? Finns det något annat bälte man får större hjärna i? Finns det något sånt som funkar tänker jag beställa två, för jag är dömd och aldrig någonsin förstår mig på. Vem köper tyska schlager som man gör reklam för det? Vem ser på usla filmer? Bara Britney Spears är med. Vem spelar Smokey-låtar hemma när de har partaj? Vem far till Götet för att se på bingolotto live? Vem tycker Michael Jackson var en man med klassisk stil? Vem tar ett lån och smäller allting på en sprillans bil? Som tappat halva värdet bara man kört därifrån. Jo, och jag är dömd och aldrig någonsin förstår mig på. Själv då? Själv? Jo, jag sitter här stressad i ett stökigt bord med häcken i en vagn och ser på allt jag borde gjort. Och allting som jag gjort för sent och allt som skitit sig. Som sambohem vill jag en bön om disciplin i mig. Men det ligger dammråttor och attackstorlek i alla hörn. Och klockan går och hinner säkert före mig till dörren. Men som en zombie utan egen vilja sitter jag och tror att allt liksom ska ordna till sig själv en dag. Så jag ser på de som inte gör någonting där i sitt hus. Jag tänker på sånt här tills natten gått och det blir ljust. Då så har jag målat in mig själv i samma vrå som de som jag är dömd och aldrig någonsin förstår mig på. Ja, så kan det.